Gamers! Välkomna ska ni vara tillbaka till Subnautica Below Zero i Hardcore. Här är vi i Moonpoolen och är redo att ge oss ut på nya äventyr och förhoppningsvis inte dö. Om ni kollar på det här live kan ni säga hej till YouTube och säga att man ska gilla, prenumerera, slå på notiser och skriva sin favoritemoji i kommentarsfältet. Och ni som är här live kan skriva er favoritemote. Haha, det blir kul. Sist så hittade vi ganska mycket uppgraderingar. Vi byggde en till bioreactor här som ger mycket power. I guess. Hello? I think so. Och vad är det egentligen som var planen nu? Jag försöker minnas vad vi skulle göra. Jag tror vi ska till Architect Artifact Park 8. I am picking up the signature of an important item belonging to... Never mind. I will share its location. Okay. Where is it? Signal location uploaded to PDA. Oh, Architect Artifact Z13. Vi kanske bara ska wangbanga dem. Det första vi gör idag. The Architects, Artifacts och andra saker. Först har vi en nutt. Och så går vi ut till El Sheran som är våran sea truck. Och Gunde Svan som finns med där. Den här. Livsfarlig. Men viktig. Tror jag. Jag tror att det är där. Chalchiten hänger. Så risken finns att I will chalchite my pants. Oh nice, Mudai. Romantiken flödar hela tiden här på kontoret. Så den är konstant. Jag måste alltid skriva ut att det blir romantik. För att det är alltid romantik. Okej. Okay. Jag skulle vilja ha min defense mechanism också. Just det, vi måste åka ner till Deep Twisted Bridges nu när vi kan göra det där med. Akta oss för squid sharks och grejer men ändå lyckas. Fan, är det mörkt nu eller? There is a possibility for a chalchite here. Och jag vill inte göra några förhastade saker där vi inte kan se chalchite. För chalchite will kill us. It's true. Chalchite will make us shit our pants. Så jag måste ha koll på vart jag är och vart den är. Och när det är mörkt, I do not have the same call as I should. Så vi rör oss väldigt försiktigt här. Och hoppas vi kan undvika the chalchite. In my pants! Wait, okay. Fokusera nu. Var är vi? All right, jag tror jag vet vart jag är. Är den där, vänta, PK8? Eller var det den vi var nere och tog? Nej, det kom en ny, va? Okej, jag tror det börjar bli dag nu. Då kan vi se chalchiten. Vänta, för vi har pilot last known position. Och jag vet att när vi åkte dit så tog vi en, för de försvinner väl när man har hittat dem, va? De kommer ju inte tillbaka sen, de här waypointsen. Men, okej. Okay, nu ska vi se. Om pilot last known position är där. Chalchite is probably somewhere over there. So maybe we will just go like this. Hitta Mercury. 2. Wait, where the hell am I now? Där har vi en val. Mitt safest bet är att åka ner så här. Första avsnittet kommer på måndag och har redan kommit ut för subscribers på Discorden. Så man kan se det i förväg. Okej, okay. Architect Artifact. Vi kanske går ner här i rotsystemet. Nu har jag inte kollat om det finns en squid shark här i närheten, men det går säkert bra. Om vi åker ner i rotsystemet behöver vi inte oroa oss för en chalchite i alla fall. Famous last words. I don't know. Jag åker ner i rotsystemet och sen rör mig mot den där Architect Artifact. Här spenderade vi typ hela förra sessionen. När vi spelade. Men det finns ju någonting att hämta här, så let's do it. Chalchite gör bara 30 damage.
Skojar du? Men jag har haft otur och blivit buggad av en Chalchite, så I'm pretty scared about it. Det var en gång när den tog tag i mig och sen drog in mig i väggen så jag dog. Ja, ska jag skanna den här eller? Okej, okay, Alan. Ser det ut som att jag bryr mig eller? Ja, just det. Ooh, iron battery. Okej. Kan man ta det här slut här eller? Det här var bara en återvändsgränd. Right? Okej, okay, så upp igen. Försök hitta rätt väg till den. Hallå, Otney. Are you gaming today? Ah, akta den där! Jag vet inte om ni kan ta tag i mig när jag ser trucken. I don't remember. I will not test this theory. Kan jag åka igenom här? Can. Vad är det i den här? Ingenting. I am going for the architect artifact, gamers. Oh, wait, sorry. Jag hade glömt resume alerts. Här kommer de. Tack så mycket Dobby som har resubscribat 3 månader. Thank you for that. Kan vi få lite hearts in the chat till Dobby. Och sen så kommer Agge här med bits. 3, 2, 1, 0. Tack så mycket för 100 bits. Sorry at Jag force toward Reddit pages men Jag skylar på Falamatin. Du förstörde ingenting. Det var bara att jag glömde att pausa alertsen. Men nu är de tillbaka. Tack så mycket. Hearts in the chat for all the gamers. Yes? Hilmer, du missade Reddit Buys och nu början på Below Zero Hardcore. Okej, okay. Kan man komma ner här? Nej. Kan man... Är det den nickel? Kanske ska mina lite med prawnsuiten här. Just det, vi har ju grapple arm nu som vi inte ens har testat ju. Grapple arm! Very nice. Ja, det var silver. Jag tror det var nickel. Jag tror dock att jag vill... Vänta. Jag vill byta plats på de här två. För att annars blir det fel i mitt huvud. Grapplen är där och sen så minar man med den. Ja. Jag tar väl lite silver då. Why not? När vi ändå är. Hallå, Petrik! Oh, nice, Mup Charlie. Vilken del är du på? Fan, vad gott, Sepp! Varför jag börjar bli hungrig? Jag måste äta snart. Men. Femte filmen, nice. All right, we got a lot of silver. Vi har nog redan tillräckligt mycket silver egentligen, men hej. You can never have too much silver. Am I right gaming? Am I right gaming? Hur fan ska jag ta mig dit? För här, vänta, var det här jag var och sen inte åkte ner hela vägen när jag inte hade the depth module thingamajamman? Det kanske tar slut där. I just want to check this place. Jag tror det var här jag hittade såna clippings första gången. Ja. Ja. Yes. Och så åkte jag dit då. Okej, skit i det. Jag måste till den där. Architect Artifact PK8. Vi ska till Architect Artifact PK8. Find myself the way to the place I want to go today. To the place I want to go today. Vi kanske måste åka upp ur rotsystemet. It's a little bit scary. But necessary.
Rakt dit. Okej, så upp och sen förhoppningsvis ner någonstans. Har vi någon läskighet här? No. Go. Jag tror inte det var någon läskighet här. Kommer vi komma upp här? Kommer vi ha squid shark? Wah. Kan man åka över kanten här? What the hell is this? What are these depths? What the fuck? Wait. What the hell is this? Här har jag aldrig varit, tror jag. Is this a an active volcano detected nearby? I don't want to be here. Inactive volcano, yes, very nice. Vart är du på väg? Var ska jag ner här, eller? Ja, vi kör. YOLO. Don't chase me down here! It's one of some significance. It's data. Ooh, my heart! Okay, I made it! You are a mean dude and I don't like you. Vad är detta? Det här en... Det var inte en inactive volcano. Det känns ganska aktiv. Kan jag hoppa ut här utan att dö, tror jag. Architect artifact, very nice. Ground sampler. Ion cube, alltid nice att ha. Så tar vi den här. Vad är det, någonting mer ner där? Nej, det är bara vulkan där nere. Så det var det. Magnetite! Oh my god, jag letar efter magnetite. Det var litium. Fan också. Jag trodde det var magnetite. Damn it! I'm blind. Vad fan? Jag har verkligen problem med att hitta magnetite. Jag måste faktiskt reparera här. Jag ville inte egentligen att du skulle vara här. Så nu måste jag tänka. I need to go straight that way. And fast. And not die from this dude. Du är ju här uppe och vaktar som en vakthund eller någonting. Titta! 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 How do you? Jag måste se att du svänger ditåt innan jag ger mig upp. Jag dricker mitt kiss. Du är på väg åt det här hållet. Jag ska nu, förstår du va? You know I will shit my pants. Var är du nu då? Go that way. Go that way. That way. Don't circle around. Get off. Ah! Den vill verkligen ha mig död. Go away! Go away! Going, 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 going. Chansar nu, chansar nu.
Oh, the suspense is killing me! Don't look back. Don't look back. Just go. Don't look back. Just go, just go, just go. Going, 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 going. Ah! Whew! I think we're safe. Ah. Ah! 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 Jag åkte helt släppt ju! Go, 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 go! Boost! Woo! Woo! Okej, go, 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 go! Going, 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 going! Jag trodde inte att jag var där jag var, men jag var där jag var! Go, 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 go! Ooh, jag använder all min boost för att jag måste komma härifrån. Ah, mitt hjärta. Jag trodde vi var närmare Mercury istället än vad vi var. Aj. Ah, mitt hjärta. Det var inte bra för mig. Uff. We're good. Jag mår bra. Allt är lugnt och allt är som det ska. Ah. Det var lite för nära. Okej. Så nu har jag en ny plan. Home, eat some nut, and then go deep twisty bridges. Det är ju Twisty Bridges för att hitta lite spännande saker. Sen rör vi oss ditåt mot Architect Artifact Z13. Yes. Jag är kör hardcore. Det är därför jag är dubbelt nervös. När något sånt där händer. Silver till mig. Känns helt okej. Går in här. Åker hit. Hello, Levi. Parkerar El Charan här så att du får ladda upp och repareras. Tack så mycket. Och här ska vi se då. Vi ska lägga in silvret in our storage facilities. Vi har ju ganska mycket saker här nu, men kan alltid få plats mer. Så, I will drink my pee water and then eat some nut. Tack. Fick vi en ny vattenflaska här med. Tackar för det. Very good, very nice. Så lägger vi in saltet här som jag inte haft någon användning för ännu. Perfect. Let's go down to the deep twisty bridges. Right, för det finns ingenting vi kan göra som uppgradering som jag har missat nu. Vad är det ens jag behöver magnetite? Jo, jag behöver magnetite för att hitta saker. Just det, I remember. Där har vi lite nickel, men we can't do that. Och här, it's nothing I need. Har vi lite batterier som behöver bytas kanske? Vi gör så här. Vi gör ett nytt batteri. Vi byter till ett helt nytt och fräscht batteri. Vi byter till ett helt nytt och fräscht batteri. Och vi byter till ett helt nytt och okej, nästan nytt och fräscht batteri. In med dem som behöver laddas. Fan, du, sluta vara inactive. Den här används ju inte ens. Okej, okay. Let's go. Time to go to deep twisty bridges. Hitta storage module till våran C-truck. Och förhoppningsvis något annat bra. Och akta oss för the freaking squid sharks. Yes, det är hardcore, Amna. Åh, jag såg att Falle hade svarat. Sorry. Max Taxi, du har missat Reddit Buys live. Och när jag nästan dog av... eller när jag fick panik i alla fall från Chalchite in my pants. Let's go down into the deep twisty bridges. Hitta lite välvalda saker. Som jag inte väljer för att jag hittar dem. Okej. Okay. Och kom ihåg, det finns squid sharks här nere. Men det finns också de här
plantorna som har typ tentaklar som vill dra en in och äta en. Squid sharks is not my friend, but they are not the most dangerous of the fishies. En squid shark där. Så tror jag, hallå, fan, jag ser ingenting. Tror en squid shark där med. Du behöver inte komma för nära. Du kan stanna där. Okej. Okay. Jag känner att jag absolut inte har någon koll på vart jag är. Ah. Vart ska jag? Ska jag bara längre rakt ner eller? Jag bara kör in i allt. Jag snurrar! I'm spinning around in circles. Mm, du skrämmer mig när du säger saker till mig. Det ska finnas gångar här någonstans. Going down. Akta mig för squid sharks. Okej, okay, här. Look at this. I'm down here now. Så vi har lite modules. Vart är the scary stuff? Det här är inga såna scary stuff. I'm just a scared dude. Så nu ska vi hoppa ut här och skanna de här jävlarna. It's gonna suck. Storage module. I want these. They are great. Då kan vi få plats med saker i C-trucken. Så vi behöver hitta en enda till sån sen. Okej. Okay. Jag tänker hålla mig här nere i den här krevassen. Försöka undvika... Aj. Squid sharken så mycket som det går. Och bara get in, get out. Där uppe var squid sharken. Vi åker in här då, i den här krevassen. Skulle vilja se om det finns något... Är det något annat viktigt än storage module man kan hitta här inne? Eller här, ja, i Deep Twisted Bridges menar jag. Eller är det där som är liksom... This is what you can find here, haha. Aj, jag måste ut och... fixa den här. Fabricator, kan man hitta det här? För den är också nice, så man kan crafta saker i sin C-truck. Det är väl de sakerna man vill ha. Till sin C-truck. Module-mässigt liksom. Stucking. Okej, okay, vart är den här? Där uppe är squid sharken. Okej, okay, jag försöker att hålla lite låg profil här. Okej. Okay. En till module. Är det fabricator eller är det storage? Och det här ligger massa modules. Okej. Okay. Där uppe är squid sharken. Vi ser vad den har för mål. Den åker ditåt. Då hoppar jag ut. I shit my pants. C-truck storage module har vi nu. Okej, okay. Vad fan var det som hände? Jag höll på att bajsa på mig. Döda den med prawnsuiten. Kanske någon annan gång när vi har klarat spelet. Faktiskt. Är det storage modules eller fabricator modules? Jag tror vi är tillräckligt långt bort för att Squid Shark inte ska kunna... Mm. Fabricator, okej. Okay. Det finns fabricator här också, då måste vi hitta den. Vad är det här? Storage, I don't want that. Fabricator, I do want. Okej, okay, fabricator ska vi hitta. Bra jobbat Nitro, du hade rätt. Jag har kommit ganska långt i spelet ändå. Så det finns mycket att förlora. Och vi vill inte förlora. Uh,
önskar jag visste hur de såg ut utifrån. Det där är storage module. Eller hur? Storage module. Okej, då vet jag att det där är storage module och vet hur den ser ut. Det är inte storage module jag vill ha. Jag vill ha fabricator module. Vi är off. Där är du. Piss. Ah, där är den. Den rör sig lite för mycket hitåt just nu. Okej, den rör sig där borta. Håll kamp. Runt så här. Håll kanten, håll kanten, håll kanten. Runt, runt, runt. In i the crevasses. In the crevasses we go! Okej. Okay. Här kan man vara lite mer safe. Åka runt och förhoppningsvis hitta fabricator modules. Det kan ju vara någon här inne tycker jag. Varför måste de vara liksom out in the open? Where you can be deading. I don't wanna be deading. Storage module. Ah. Jag försöker också att inte glömma bort att det finns de här tentaklarna som vill döda den också. Squid shark perchar. Ja, oh, storage module. Då behöver jag inte dubbelkolla den mer. I know how it looks now. Där är tentakelmonstret. Ser ni de här röda tentaklarna? They are dangerous. Jag tror dock bara de är dödliga för mig om jag är utanför. Alltså simmar som en vanlig person. Kom igenom, kom igenom, kom igenom. Go, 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 go. Var är du nu? Är du där borta? Du har inte så long range, vilket är bra. Det här kan vara fabricator. Yes! En till behöver vi bara sända, eller? Okej, okay. 2 av 3. Gött! We're making progress! Hej till din syster, Fotm. Fotm. Hello, Akum Karma och Endenix. Ni har missat Rape Ice Live och att jag höll på att skita på mig när jag träffade på en Chalchite. Och nu är vi här nere och letar efter moduler till C-trucken i Deep Twisted Dark Twisted Bridges. Med squid sharks. And shitting our pants. Kan jag squeeza in här eller? Det kändes tight. Kom inte in där, okej. Okay. Nu väntar vi på att du bara rundar runt och åker ditåt. Ja, så kanske jag kan åka runt här. Åt vänster. Nu vet jag inte hur långt runt jag har åkt här. Men jag kanske tar en liten... Okej, nu vet jag exakt vart jag är. Men fan, vart ska jag då då? För det var ju där jag hittade storage modules. Och sen strunta igen. Men om jag åker runt så här. Aj. Och sen åker över detta. Det är en risk. But it might be worth it. Så här. Go, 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 go. Nu vet jag inte vad som väntar mig här. Och det är inte så nice. But I'm doing it. I'm doing it. Vad är det in här liksom? Här kan det väl finnas en fabricator? Ooh! Something! I found something. Jag vet att det finns sådana plantfällor. Jag har sett dem och jag blir nervös. Men det går bra. Vi reparerar den här så den får full också. Architect artifact. What is this?
What will I learn from this? En obelisk. Obelisk. All right, ha det bra Nitro. Tack för att du kom in och kolla. Vi syns en annan gång. Jag glömde ta den där Iron Cuben. Kan vara bra att ha någon gång. Kom hitåt då. Inget kul. Vad fan vill du? Our searches have been useful, but ultimately I have no definitive evidence as to the fate of my people. The network I hoped to rejoin may no longer exist. I cannot feel it. There could be a million reasons for that. Like, what if the network had a system update? They're on version 2001.4 and you're still on version 14.2. That would make me incompatible. How would I even begin to plan my upgrades? Okay, that's not what I meant. Bad example. You still know how to get home? Yes. So don't give up. Go there, see for yourself what happened. You are expressing optimism, but it is not supported by probability. Hope isn't based on statistics. It's born from a drive for something better. There's a poem. Tycker faktiskt att Alan är lite negativ just hope nu. Hope is human. Hope is... Oh right. Hope is the thing with feathers. This does not match any fauna designation. Där är två stycken modules. Kanske att det är någon av dem som är fabricator. Hope is the thing. Det ser ut som fabricator. Det här är storage. Okej. Vi har ingen läskig plant det här va? I think we are safe from that. Så jag gör så här. Tar först den här. Batteri, kul. Sen tar vi den här. Fabricator! We are gaming! We are real life gamers. Okej. Nu kan vi dra härifrån. Nu kan vi dra härifrån. Om jag kan hitta vägen ut. I think I can. Okay, hello, Squid Shark. Nice seeing you here. Hi. Okay. Tänk nu, var kommer jag ifrån? Där åkte jag in, jag åkte över den här. Okej, okay. Så vi måste åka så här. Är du efter mig? Oh, jag fastnar. Jag fastnar. Jag åker för snabbt. Jag kan inte styra ordentligt. Ah. Okej. Okay. Sen upp här ska vi på något sätt. Där är du, ja. Så rakt upp här. Go. Nej. Okej, okay, go. Going upwards, going upwards. One, two, three. And we're escaping. We managed to go down in the deep twisted bridges without having one little thought of being daddy. And that, gamers, is how you game in Subnautica Below Zero Hardcore. A bra bubbeltrubbel. Och här har vi den episka basen. Look at it. It's an amazing base. It's an amazing base. I love this base, it is amazing. Kör över fiskarna. Så nu har vi lite byggnadsjon att göra. Vi måste bygga storage module och vi måste bygga fabricator module. Yes. I will drink my piss. Thank you. And thank you. Och jag kommer ta en bättre flaska här. Dricka en sån eller? Ah, vi tar nutt istället. Jag häller i mig lite nuts. Och så är vi good to go med att bygga dem där. Låt oss se vad det kostar att bygga alla saker. Alla modules.
Vi går in på blueprints och så kollar vi i denna... Vart var den? Här nere. C-truck fabricated module. Plastil ingot, computer chip och LED. Och plastil wiring kit och LED. Det som är vi säkert saknar här är LED. Jag tror inte vi har någon LED kvar. Nope. Så vi behöver hitta 6 stycken LED. Först och främst. Vart går jag? Jag tror jag simmar ut och hittar 6 stycken LED. Rufsen, går det bra att bajsa eller? Fika, du har missat Redipies live och att jag blivit rädd för Chalchite och att jag har tagit mig ner i Deep Twisty Bridges här. Kan fan, jag borde lära de här aporna här att ge mig LED. Det hade varit något. Jag tror jag tar prawn-suiten faktiskt och går runt och letar lite. Det kan vara kul. Hello. Måste hitta Galena outcrop. Jag tror det finns här nere. Jag känner mig lite mer safe med att gå ner här nere nu när jag har den här och kan döda till exempel dig. Did you die? No, you didn't die. Kan jag plocka med den här armen i som något jag blow zero? Nej, kunde bara ta loss. Det är så dumt. Du, när du minar en stor grej i Subnautica, då får du allt material. Det är bara tjong, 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 tjong. Men du kan inte plocka upp typ sån här med din samma drill arm. Det går liksom inte. It's so weird. It's inconsistent. Sluta, vart fan är du? Kom hit. Jag försöker sätta den på dig. Var är du? Flydde du nu eller? What a bastard. Här finns det ju mängder av table coral samples ser jag nu. Det vill ju jag ha. Jag plockar dem. Hallå? Men jag har inte hittat någon galena. Det är ju bara skit här. Var är Galena Outcrops? Hallå, det här har inte jag sett. What information can we gather from this place? What is this? High capacity oxygen tank? New blueprint synthesized. Huh? I could have gotten that here? Wait, vilken är det jag har då? Jag har standard fortfarande på mig. Oh my god. Men det måste vi ju verkligen göra. Okej, men på riktigt, vart fan är alla Galena outcrops? Nu är det som att det är ett skämt här. Jag har inte sett någon. E-boy, det här är en helt ny save i hardcore. Så vi försöker klara Subnautica Below Zero i hardcore. Alltså... Det ekar tomt
med LED. Och Galena Outcrops. Eller har jag missat någon som ni har sett, eller? Hallå? Borde jag bara hitta en så här LED... vad heter det? Så stor LED-grej. Vart fan finns de ens? Här har vi Galena. Äntligen. En LED. Här är en till. LED, nice. Och det var de Galena Outcrops som fanns. Ja, Emil Tyko. Alright, Willy Wonka. See you later. Där har vi Galena Outcrops. Eller en i alla fall. Titanium på den, ja. Haha. Vad är det här för Twisty Bridges? Vad är jag ens? Där har vi LED. Hur mycket har jag nu? 3. Jag behöver 3 till sen. Inte Tyko. Så jag kommer inte ihåg att den frågade mig efter det. Säker på att jag laddat ner den på rätt ställe. Så det inte är något virus. Men kanske. Alltså, det är väldigt dåligt med Galena Outcrops. I'm just saying. Eller letar jag bara på helt fel ställe? Där har jag en Galena Outcrop. De är så jävla svåra att se också. Kanske där och åkt förbi massor säkert. Och får man titanium i varenda man hittar sen. Så letar för jävels. Ja, det är El Sheeran i bakgrunden här. Nu är det ju löjligt ju. I'm scrambling for them. Okej, jag har en plan. Har en plan. This is my plan. I'm gonna show you. Okej.
Så jag tänker så här. Placerar dig här eller? Nej, jag nådde inte upp. Okej, okay, chilla. Här är min plan. Bra jobbat, SquakesPixel. Maybe you will get VIP someday. Okej. Okay. Så jag placerar dig där. Och sen så gör vi så att vi skapar Fabricator Module. Och så åker vi till ett ställe där jag tror det finns så här Big LED. För då kan vi... Nej, vänta. Det funkar inte. Nej, men vi gör Fabricator Module. Nej, då gör vi Storage Module. Okej. Okay? Men innan vi gör någonting utav det så ska vi faktiskt göra våran High Capacity Oxygen Tank. Okej. Okay? Då behöver jag... Quartz, en till quartz, tack. Så vi har två glas för det. Ett silver ska vi ha också. Så där. Och så gör vi till glas. Så kan vi göra en high capacity oxygen tank och inte behöva oroa oss lika mycket för att vårt syre ska ta slut. Vi tar bort den där. Är det här jag gör den eller? Nej, är det här jag gör den? Yes. High capacity oxygen tank. Det tog lite för lång tid för oss att hitta den. Det känns som att det var det sist med när vi körde below zero. Att det tog oss lång tid för oss att hitta den. Men nu har vi 90 sekunder av oxygen. That's nice. Då kan vi anpinna den från våra recept här. Anpin. Och så gör vi storage module. Då behöver vi alltså... plasteel ingot och wiring kit. Så vi behöver alltså... Såna, en sån. Vi behöver titanium. Vi gör en titanium ingot. Då har vi mer litium. Vi gör titanium ingot till plasteel ingot. Sen så gör vi ett wiring kit. Där. Kan vi unpin that son of a gun. Storage module is done. Och så gör vi den här uppe. Bang, bang, bang. I våran mobile vehicle bay. Och när vi då kanske åker... Nu tänker jag att vi åker till ett ställe där det finns så här big, big chunky stuff. Som vi kan mina. Och så bara fyller vi upp hela C-trucken med saker. Yes. Så vi gör... Ni var här chatten. Ni såg när vi gjorde C-truck storage module. You were here. You saw it happen. The C-Truck storage module. Very, very nice. 1, 2, 3. Look at it, gamers. It's beautiful. It's beautiful. Okay, nice. Nu måste vi bara sätta på den här på rätt sätt också. Då springer vi alltså in här. Backar ut. Och så måste vi koppla loss ena delen här. Jag tror man kan göra det inifrån. Här, disconnect modules. Så. Piloting the C-truck. Sen har vi den. Så vi måste koppla på storage module först. Pransuit-grejen måste vara längst bak. Hallå. Det var lite... Hur fan backar man? Så här. Så vänder man sig 180 grader. Då blir det alltså till sydöst. I guess. Ja, typ här någonstans. Wiring not connecting. Why am I dumb? How do I connect this? Ja, ah, I got it. Oj, jävlar vad skada den tog. Fan också. Jag måste laga den nu med. Okej, okay, och sen på med den här. Yes, den där gick hur lätt som helst. Så nu har vi storage här inne, gamers. Look at this. Storage. Vi har storage. Vi har storage. Vi har storage. Vi har storage. Very good. Very nice. Okay, vi reparerar den här som vi körde in i lite för många gånger då. El Sheeran is growing stronger every day. Every day. Nej, hallå. Så, vad fan, vad du tar slut på ström här? Har du
Du kan få plats med en till. Gör vi så här. Jag dricker mitt pissvatten. Klonk, klonk, klonk och bonk. Och sen så äter jag lite nutt också. Okej. Okay. Nu tänker jag då att vi ska åka och mina lite saker. Men först så måste jag faktiskt gå och urinera. Så I'll be right back, gamers. Stay put and I will see you in a momentarily moment. Okej? Okay? I'm back. All right. Nu är det slut på lyssnandet av den musiken. Tillbaka till Below Zero. Okej. Okay. Så jag vet faktiskt inte till, jag tror det. Jag kan kolla åt dig. En sekund. Livesplit.org. Ja, den är rätt. Det stämmer. Tycker. Okej, då ska vi se. Så, vi behöver lite materiales, Gonzales. Så frågan är om vi ska åka till stället. Vilket ställe blir det? Alltså jag tänker, ni vet the mining ställe där vi hoppade ner och hittade prawnshusen till exempel. För där vet vi att det fanns stora såna här grejer av olika saker. Kanske vi kan få mycket saker. Mycket olika saker. Jag tänker att vi gör så. Fuck, det här var inte det jag tänkte jag skulle göra. Hallå? Just där. Så ska vi faktiskt sätta vår första beacon där med. Nu ska vi se, parallel known position, delta station dock. Vi ska hålla ungefär den här riktningen, ganska rakt söderut. Och sen ska vi ner i mining stället, mina massor med prawnsuiten, fylla upp sea truck storage. Och sen så har vi massa material vi kan använda sen. Easy. Det kan action, action i mängd, det har varit action. Det var ju Charles Sheet in my pants förut. Sen var det lite romantik med squid sharks. Aj, stop casing me!
Men det som vi huvudsakligen vill ha är ju faktiskt LED. LEADBKCD. LED. Nu. Okay. Let's see. Jag tror över this ridge. Vi ska hitta de här lamporna igen. Sen vill jag bara sätta ut en beacon så vi vet hur man hittar det hur lätt som helst. Är det ner här kanske? Probably it's down here. Yes. Found it easily. It's easily to finding. Här ska vi sätta en jävla beacon. Första vi gör. Så, jag... Hallå? How can... Hello? Ta en sån. Byt plats på den och typ den. Så sätter vi den här. Så. Mining station. Plation. Där har vi dig. Then we know where to go. Nu är ju en fråga jag har här. Kan vi komma in med C-trucken nu? It's a bit chunkier than last time. Go for it! Squeezing. Maybe. Is it a dumb idea? Det kanske inte går. Hello? Hallå? Maybe it's a bad idea. Men då kan vi bara fylla... Då kan vi ju inte fylla C-trucken så mycket som jag ville. Eller jag menar, vi kan bara fylla våran... prawn suit då. So this plan wasn't the greatest. Vi kan ta med en del i taget. Ow. Maybe. Okej, du kommer in lätt nu. Vänta. Kommer det här vara en jättedum idé? Vad händer om jag gör så här nu? Is this... Will it work? Damn it! It's stuck! Okej. Okay. Så inte så. Men om vi... Nej. Backar dig. Så. Och sen kör fram den här lite. Aj. Reparera den här för den har tagit jävligt mycket skada. Men sen så kanske vi kan köra dem en och en ändå. Alltså jag kanske kan leda in dig. Men jag måste in i dig först. Då kommer man in. How do I get inside? Vi ejectar dig. Kan inte koppla loss er från varandra? Det måste man väl kunna göra? Kan man inte koppla loss de här? Jo. Man gör så här. Mitt pappskaft. Kolla här. I'll pilot you. And then I'll pilot you. Men det kanske inte går ändå. Eller? Vänta. Why am I doing this? Det finns väl en annan väg in också. Eller gör inte det? Okej. Det här kommer ta alldeles för lång tid. Vi kör bara prawnsuten. Ner en bit.